at the scene. Vi ska upp med alla de här grejerna. Ändå upp. Står vi här. Högst upp på berget. Okej, får jag stå här? Är vi högst upp? Verkligen. Men det känns verkligen som att man borde nog tvätta det där för det liksom kan bli infekterat. Ja. Ja, då fråga ifall det går. Jag står och drar en dolly här. En vagn. Okay. Är det bra? Det går jättebra att göra. Det blir jättesnyggt. Hur mycket ser ni? Nippels ner till kulorna. Ja, så jag kan typ stå så här. Ja, fast det är väldigt mycket rött nu. Kör. Okej. Grilla på omväg. Frågan är bara... Nej, ska vi göra det? Om man vill. Nej, jag tänkte att alltså, det var väldigt bra, men du kör ju din coola style. Lukas, alltså det är så skönt för grejen som du inte gör någonting. Alltså jag gillar för det var någon gång, alltså du bara stod med gitarren bak så jag liksom stod så här och alltså sjöng, alltså på något sätt är det så stel, men det, alltså, det är jävligt snyggt alltså. Tjo! Tycker du det går bra? Ja, det går bra. Okej. Okay. Och det här är så skönt. Kroppen. Det har blivit en väldigt fin dag, efter allt. Efter allt. Kall morgon. Men det känns bra nu. Mitt i skiten. Vi har filmat hela dagen, klockan är 5. Vi är inne på sista refrängen. Det blir jättebra. Vad ska jag säga mer? Dag 2. Iskallt. Kallt. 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 Och det är kallt. Det är lite dimmigt, men jag tror det försvinner faktiskt. Ja, förhoppningsvis försvinner det så att vi kan ta alla statistbilder, vi ska hitta massa barn idag. Det blir snyggt ändå. Ja. Det blir bra. Det blir lite krig så här. Det ska vara krig nu. Hur är det, Hilda? Bra. Det är bra. Fryser det inte då? Så att, nej, inte just mycket. Oj, alltså jag behöver få självsvängning på mitt högra ben. Mitt sladd, vänta! Här sminkas en militär. Svart. Snygg. Vad heter du? Alex. Hej Alex. Hur känns det? Bra. Vad säger du då?
roligt. Det är kul. Tänkte jag att militärerna gjorde så här hela tiden. Vad gör du då? Jag ska springa sen och bli jagad av små barn. Av små barn? Hur känns det här? Det känns som en vanlig, jag bor i Ryd i Linköping, så det är ungefär en vardag för mig. Jag är statist. Jag tror jag ska bli rörad. Kan ni gå bort dit, bort till de två som står där borta? Upp, upp! Jämna på dig!